Sådär, jag tänkte inte ta och undersöka det här ekvationssystemet genom att räkna ut lösningar på en massa B och A-värden, utan jag tänkte ta och resonera lite grann. Och då är det så här att om vi har grafen till ett sånt här linjärt ekvationssystem så är lösningarna där de här båda linjerna då skär varandra. Om vi ritar en linje så och så ritar vi en linje sådär. Här har jag lösningen till mitt ekvationssystem. Och de här två linjerna då i ett koordinatsystem kommer alltid att skära varandra så länge inte de båda linjerna har samma lutning. För om de här linjerna har samma lutning, då har vi två stycken specialfall. Antingen så kommer det att saknas lösning och det är om m-värdet är olika för de här båda linjerna. För då kommer den här, jag kan rita en grön linje då, nu ska vi se, som ligger här någonstans. Sådär. Den gröna linjen och den röda linjen, de är parallella med varandra, har samma lutning men olika m-värden. Då kommer ekvationssystemet att sakna lösning. Det finns ett annat fall och det är när de här båda linjerna ligger på varandra. Nu ska vi se om jag lyckas med konststycket. Sådär, och lägger en svart linje inuti den röda linjen. Den här svarta linjen och den här röda linjen, de är på varandra. De har samma linje, eller de har samma lutning och de har samma m-värde och då har vi oändligt många lösningar. Så det vi ska undersöka här då, det är när vi har en lösning och när vi inte har en lösning och när det finns oändligt många lösningar. Så vi kan börja med att skriva så här att ekvationssystemet, behöver inte ha så tjock penna kanske, ekvationssystemet har en lösning. Har en lösning så länge B-värdet är skilt från 3. Sådär. Så länge inte det här B-värdet, för det här B-värdet det är ju lutningen på den här linjen. Det motsvarar ju K-värdet. Så om det här värdet här inte är 3 så kommer de här båda linjerna att ha olika lutningar och då kommer de att skära varandra. Systemet saknar lösning om B är lika med 3. Så om B är lika med 3 så har vi samma lutning, men då får A inte vara minus 7. Och A får inte vara minus 7. För om A är minus 7, då ligger de på varandra på samma sätt som den svarta och den röda linjen här. Så ekvationssystemet har oändligt många lösningar. Om B är lika med 3, då är lutningen lika stor och A ska vara minus 7. Och A ska vara lika med minus 7, för då ligger de på varandra och då finns det oändligt många lösningar. Så det finns tre olika fall beroende på hur B och A är, hur stora B och A är.